Tipperary från Jönköpings Starkhetsklubb. Kom igen nu, Lina! Ja. Åh, vad fint. Nej, jag orkar inte. Varför tittar jag? Katt! Ja. Håll om. Ja! Ja, bra! Håll ihop honom. Jävlar, vad han tar. Nej, du. Wow. Jo då. Jag går och gömmer. Man blir helt trasig av att titta på. Ja! Kom igen! Gasa! Så ja, bra! Ja.